denna match går det minus 77,1 kilo och det är återigen dags för ett möte mellan Frankrike och Sverige. Först i den blå ringhörnan från Team Warriors i Frankrike med ett rekord på 5 vinster, 2 förluster och en oavgjord, Aymard Guy! Han möter i den röda ringhörnan en man ifrån Frölunda Kampsportcenter i Göteborg med 3 vinster och 1 förlust, Erik Karlsson! Det här blir en mycket spännande match, Marcus. Det är minus 77 kilo. Frankrike mot Göteborg. Erik Karlsson som vi har sett förut här. Han är ju en... Jag gillar honom. Ja, han är framtidshopp, svensk framtidshopp. Jag tror han kan gå otroligt långt. Definitivt UFC-material. Behöver kunna kanske släppa loss lite. Det är väl den enda lilla kritiken man skulle kunna ha, men ja, otroligt roligt att se. Där kommer det. Där kom en höger som gick förbi honom. Han möter ju en kille som är duktig på backen. Det är en judokille. Hur pass duktig MMA han har vet jag inte riktigt. Vi ska se hur det går. Han har 5-2-1. Man ser att Guy klarar hålla stående. Ja, bra balans. Balans där. Och vi ser att han... Vet du, den stående brottningen ser han väldigt stabil ut i. Som garanterat är från judon. Ja, han slår. Båda har en ganska liknande stil. Men Erik är ju definitivt den som är längre. Han är ju southpå. Oj, vilket oj, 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 snyggt. Där du. Nu är han tillbaka. Titta nu här. Fick han blicken. Fin nedtag där från Aymard. Lurutan är satt på just med nedtagaren där. Han lyckas plocka benet och kan svepa. Han rör sig fint ändå tycker jag, Erik. Han backar snyggt. Ja, gick han på en smäll till. Ja, det här är ingen lek det här. Han måttar för en höger där just för att jag gissar på att han vet att han är southpaw, så han måttar för att komma in. Om man kan ta ett sidsteg och sen slå en höger så kan han komma in väldigt bra på hakan på Guy. Jag tycker att han har en fin högerkrok hela tiden, Aymard. Ja, är han på benet igen. Plocka benet och sveper. Titta, han har fin högerkrok, den är snabb. Hur är det? Ja, den träffar väldigt nära. Ja, det var igen. Uppe garden, Erik. Han accelererar framåt väldigt bra, Guy. Han satte ner. Han är sitter, vet du, flera stycken. Inte ren. Kryper han ihop lite. Han är svår att få tag på, Guy. Väldigt stabil och kompakt. Verkligen. Och Erik undviker såklart att ta det här på backen, tror jag. Han kan inte slå ett slag så, för då ser man att Guy kontrar med 3 slag. Direkt. Nu bitar han igen. Släpp. Ja, bra balans. Båda två där. Båda två. Bra jobbat, killar. Bitar han lite nivåer, Erik. Bra slag i magen där. Ja, det är ju som sagt kompakt den här fransmannen. Ser väldigt stabil ut. Ser lite mer explosiv ut än Erik. Nej, gick en spark in på Erik. Det känns som efter att Alex började göra det i UFC så är det många som har anammat den tekniken. Ja, det var nästan Andersson Silva först som gjorde det, va? Ja, det är sant. Den kändes. Ja, han träffar Guy med höger igen. Han är jätteöppen där, Erik. Öppna med händerna så far. Gosh, bra slag. Bra slag. Oj. Det var leva nästan där. Knäet. Bra tryck. Du smällade fint i buren här. Ja, otroligt snyggt leveslag där. Han försvarar sig riktigt bra där, men sätter foten utanpå Guys lår. Det kan vara lite frustrerande, tror jag, framförallt för Aymard, att han har typ 100 judomatcher i bagaget. Att han har stabil i att göra nedtagningar och sen inte han lyckas med dem. Det måste det vara. Frustrerande. Ja, foten igen. Farligt med den här foten där. Han plockar den väldigt fort, Aymard.
Ja, men det kan, om Erik sparkar högt en annan gång så tror jag att han kan plocka den lågt. Det kan vara en teknik. Sen absolut. Kommer en hög spark av Erik. Jag har sänkt händerna betydligt nu. Men han har absolut fått titta här. Erik har fått många träffar. Han är rätt röd om näsan nu. Stopp. Vad händer nu? Jag tror att han får en varning för att han... Han höll, rep. höll i repet. Ja. Och det var, annars hade Guy fått nedtagning där, så han får en poängvarning där. Eller en varning kvar. 30 sekunder kvar, Erik. Han är lite besvärad av sin näsa, verkar som, Erik. Ja, han har fått väldigt många på näsan. Hur är det? Det är en till. Sitter precis i rött och tappar han blicken. Det börjar vattnas över. Det är en typisk sån southpaw-smäll som man går på. Ja. Det var bra intensiv roll, Marcus. Guy är nog ganska nöjd med den. Ja, absolut. Han kände några, gick in några... Han kommer inte in på kroppen på honom. Titta där, hur han fångar. Ett, en, greppar. Jättefint. Ja, det är snyggt. Han försöker följa upp där men får inte riktigt tag på Erik. Det är de där smällarna. Ibland går de in. Och det är lurigt, Erik där. Det är snyggt spark. Boom, ja. Kan se om vi får se leverslaget i slow motion. Det var kul. Han är stabil här, Erik. Han går hela vägen till burkanten. Han får inte nedtagningen. Det här menar... Här blir lite frustrerad. Han sveper ner och slut. Ja, det är efter leverslaget också. Han är lite tagen här. Där, kolla. Åh, vilka knä. Snyggt. Han lyckas inte kapitalisera på de två magslagen där. Nej. Men Erik har fått en hel del smällar. Ja. Jag tror det är väldigt svårt att komma in på kroppen. Round 2, seconds out. Round 2. Erik har ju historiskt sett mest vunnit på submissions. Och det är nog svårt, tror jag, att få Guy, alltså fransmannen Aymar Guy. Frågan är om han ens går att få på rygg. Ja, det är ju det. Jag tror de här judokillarna är... Det är väldigt svårt att få ner dem på rygg. Andra ronden, The Zone Fighting Championship. Usch. Här kommer jabben igen. Bra kraft i slagen. Bra sparkar. Bra slag. Gud, blandar väldigt fint här. Han är absolut, för att vara så pass duktig i judo så har jag hittat en bra... Jag har tränat MMA i 2 år. Han har verkligen plockat upp kombinationerna. Det är lättare att de faller tillbaka i sin grundtrygghet, va? Ja, jag tycker inte jag har sett det ändå. Han blandar ju väldigt fint här. Han är väldigt rörlig och han blandar teknikerna fint. Jag tror Erik måste få till en av sådana där slagen som han fick i magen i första ronden för att få ner tempot på Guy så att han kan börja jobba. För nu så går han lite som en robot framåt och försöker... slå honom en gång, men då är Guy för stabil och för rörlig och så går han på 3 själv. Precis. Och man kan inte ta tillräckligt många sådana, det går inte, va? Nej, eller för inte många i den här viktklassen. Åh, han är snabb. Han följer upp hela tiden. Aymar. Ja, titta. Snabb rörelserna. Ja, han försöker vara bra. Ryggen, akta nu. Vrider vi in, ja. Oh, det träffar nu, uppercut. Han är på jakt efter nedtagningen. Ja, nu kommer det knän istället på Erik. Där bak knän. Ah, fin strål. Och en annan kamerakump. Oj!
Ja, riktigt snyggt annars. Verkligen, där är han positionstarkt där. Nu ska vi se hur, om han har något markgame. Guy. Vi vet att Erik har ett väldigt bra markgame. Så är det ju. Ja. Han är ju väldigt stark. Det där med att man kramar runt kan ju ofta tyda på att det inte kanske finns så mycket markgame. Nej. Precis så. Han ligger väldigt platt. Ursäkta. Absolut, jag tänker på det är ju med judon, det är många vita judon har ett helt annat poängsystem. Det är ju helt annat, alltså där vinner man på teknik, nya kast etc. Det är inte att blanda ihop med BJJ, vilket är mycket mer grunden till den här typen av sport. Va? Precis. Det finns flera positioner som en judokille kan känna sig positionsstark i. Som är rent farlig att ligga i faktiskt i MMA. Där du lätt kan åka på helt andra typer av lås och liksom attacker som du inte var med i. Ja, det funkar ju inte i längden i modern MMA att ligga och låsa. Ja, här märker man ju precis, här ligger han och håller. Nu är han, ju han är väldigt stark och han bara ligger och sträcker ut. Detta är ju ett väldigt omodernt sätt att försvara sig inom MMA. Utan tvärtom försöka hitta ett avstånd och försöka liksom, räka och röra sig ut från det här stället. Nu kommer ju snart Erik passera här när som helst. Ja. Man trycker på knät. Ja, han försöker de olika teknikerna vi har för att passera halvgard. Men Guy är ju väldigt stark. Ja, han har ju låst upp hans ben där också. Men om man kommer loss här nu så ser jag. Jag gillar ju lite tekniken om att trycka in handen och få underarmen över hans ansikte. Liksom en crossface liksom. Exakt en crossface. Tack. Så man kan trycka ner dem och skapa. Då får man en väldigt bra hävande. Då brukar man kunna bryta den här. Det här är ju... Det är bra. Ja, det går inte ligga och ta sådana för länge. Det funkar inte. Till slut släppar han ju greppet. Ja. Hur muskulös och stark man är. Jag piska ut ditt högerben som en piska. Piska ut högerbenet för att piska och passera dig. Piska ut högerbenet och passera. En gång till. Gör det nu. Bara piska så är den klar. Är det risk att domaren ställer upp de här? Ja, absolut. Erik måste ju försöka och lösa de här stagnanta positionerna och röra sig framåt. Man får inte in ansiktet, handen framför ansiktet, för han ligger hela tiden och gömmer ansiktet. Aymar. Jag tycker det är lite jag tycker det är lite tråkigt att se den här typen av försvar i modern MMA. Även om han han rider ut ronden, men jag tycker det är tråkigt att se. Det finns väldigt många coacher som kan lära ut hur man jobbar offensivt eller jobbar på ett bra sätt underifrån. Men detta var en teknik som han klarade sig med. Men han har ändå varit väldigt allround på sig. Fina slag. Där ligger han ju risigt till, Erik, alltså. Men här har vi Anaconda. Han hade försökt på att tippa honom där, men det gick inte. Här ja, han glider ur den lite där, ser man. Hade han fått låst den lite tidigare innan han snurrade runt så hade han fått den. Se, armbågen har... Ja, det är mycket luft där nu. Ja, precis. Men det är en underhållande match, tycker jag. Men jag håller med om det, att det är framförallt för Aymars del att ligga där och spendera nästan 2 minuter på sån typ av försvar och ligga och hålla. Ja. Det är helt onödigt för hans del. Alla som tittar på MMA lite mer, alla som sysslar med MMA lite mer, vet att det inte är ett fördelaktigt sätt. Det ser inte bra ut hos domarna. Domarna ser direkt, du kan inte keep ground game. Nej. Och det går väldigt lätt att lära sig det här. Vi har sett många fransmän som har varit out. Kanske dominerande bra på stående fighting. Men vi har sett fantastiska groundfighters som är fransmän också. Ja. Så kunskapen finns ju där också. Absolut. Då ska vi se. Vi bara titta på en av hans coacher, Sied, som går annan match på The Zone här. Ja. Han har ju otroligt bra... Det är bra fart direkt. Nu är Erik... Absolut på krigsstigen. Jag har han en högerspark annars som Sid böjer sig ner så. Där kom det. Men han greppar benet. Titta där. Han är... Bra med garden upp där, Erik. Snyggt. Hoppa över hans fransparken, skriver han nu. För han fångar benet varje gång. Ja. Klinchar han. Ut efter knäna istället. Oj, snygg nedtagning. Ja, han går ju. Han rör sig ju förbi. Ja, det är...
Det där menar just den grejen, bara för att han är duktig på att kasta någon stående. Men han är helt orolig på rygg. Han liksom har inte sköldpaddeffekten, han ligger och rullar med kroppen, va? Vi har sett andra matcher som Erik har haft ett stenhårt stående game. Och sen har det kommit in på backen så har han bara avslutat matchen. Ja, ja, han har ju vunnit nästan alla sina matcher på submission. Ja. Nu har en väldigt stark armar. Du ska se, men han brukar ju inte. Han använder ju mer kropp och armar. Jag tror han fick fiskar efter en... Där fick han mount. Han får den för lätt mounten. Ja. Han har ett stort hål i sitt marke. Ja. Det här är klassiskt nu. Det är bort armen. När som helst kan han gå på en armbar. Man får fick ju fyra där nu. Nej, det gör han inte. Här fick han i alla fall halvgard. Nu ropar coachen att det är alldeles för lätt lockdown i och med att Ayman har plockat upp foten där på Erik. Men du kan titta nu. Passera knät nu precis från höften så kan Erik få ut benet. Det är nära nu. Där, titta nu. Kommer det. Där kommer det. Nej, han är lite påpasslig i alla fall. Ja, det var väldigt uppenbart, va? Ja. Det är farligt. Nu går han in i halvgården igen. Det är bra att han använder händerna. Nu ville han bara kramas. Det är där igen, precis. Nu har han en så kallad lockdown på foten där nere igen. Men där, titta nu. Nu är han ganska rörlig. Här har Erik chansen att han exploderar nu. Han står på pannan. Sparkar ut foten och förlåter. Han kan även ta sin vänsterfot och trä in. Men inte när Ayman ligger på det här hållet då. Nej, då kan han svepa honom. Men när han ligger med höften åt det här hållet så kan han trycka in sin fot i hans knäveck och trycka ut sig. Med kil, ja, precis. Ja. Pressa ut benet. Där har han startläget med mounten. Där kommer han. Ja. Och här ligger ju nu Ayman bara och håller för glatta livet. Han litar ju på sin styrka, Ayman. Ja, nu är det farligt. Nu. Ryggen, där kommer den. Ska se om han kan få det. Jag tror det. Där kommer den, där kommer du. Där kommer du, absolut. Där kommer han, absolut. Ja, den är under. Absolut. Den kommer absolut. Han har väldigt liten nacke, en kort nacke. Det är inte alls säkert. Där kommer den. Ja, det är kul. Ja, där fick han något hårt att byta i jävlar. Ursäkta. Ja, det var tufft för han. Men det var en bra match, Erik. Men det var en tuff motståndare. Ja, det var tog lång tid. Hade han haft ett bättre ground game, då hade han inte klarat det här, Erik. Det var tog lång tid för honom att hitta det hålet i hans game. Ja. Jag tror efteråt när de tittar på den här matchen kommer säga han skulle tagit ner dem efter 5 sekunder. Ja. Jag har inte stått där och tradat med en southpaw som jag inte är van vid. Nej. Vad drar de? Vi har en vinnare efter 3 minuter och 25 sekunder in på den tredje ronden. Via submission från en rear neck choke, Erik Karlsson! Erik Karlsson! Så bara en gång, han plockade benet. Vad snygga svep här. Paj! Ja, det var bra spark för Erik. Och han trycker dem över hela buren nästan här nu. Han har bra balans, Erik, och det han sveper ner armade backen här. Det här är snyggt. Verkligen. Man kan tycka att Erik skulle kunna ha... Oh, han blev nog överraskad av Aymans bra boxning. Ja, det var. Jag tror att han skulle nu efteråt så tänka så att han skulle kunna anpassa sig tidigare. För hade han gjort en nedtag i början fått ner honom så hade han fått reda på väldigt snabbt. Ja, där har vi submission. Ja. Det är som vi är vana vid att se, Erik. Exakt. Men som sagt, man kan aldrig veta i sin gameplan. Man har en plan. Och sen upptäcker han, fan, den här killen har ju ett hål i sitt ground game.